Hej och hjärtligt välkomna till kockduellen. Det var 8 år sedan Staffan Ling stod här. Nu är det jag som står här med helt nya kök och helt nya kockar. Kockar som kommer följa oss genom hela serien. Vilka är de? Från lyxiga Le Rouge i Gamla stan kommer ingen mindre än Daniel Coe. Hej Daniel. Välkommen hit. Tack. Och från flärdfulla Fredsgatan 12 kommer Christian Hellberg. Tjena Christian. Tack. Reglerna, de är jättelätta. Våra gäster får 120 kronor och för dem ska de köpa råvaror som på 15 minuter med kockarnas hjälp ska lagas till minst 2 smaskiga rätter. Det blir sen publikens uppgift att rösta fram vilka av köken som är bäst. Vem är vinnaren? Kvällens gäster är schlagerprinsessan Linda Bengtzing och roomservice-snickaren Mattias Sernholm. Hej. Välkomna! Hej. Nu får ni sluta pussa, så upp med påsen här. Upp med påsen, sa pojken. Vad är det du har här? Massor. Oj. Ramlar ut här. Där först ut kom... Hoppla. Den viktigaste ingrediensen. Oj, tomaterna har smittit. Och massor av tomater. Det här är en tomatpuré redan, märker jag. Mörk choklad. Jordgubbar. Stark ost. Mm, vad för sort? Ja, det är en bra fråga. Stark. Vi återkommer med det senare i programmet. Ja, härligt. Hockeyfilé. Bulgur, sparris, rucola. Och det här menar du kostar 120 kronor? Det skulle jag faktiskt vilja mena. Jag tycker det är nästan 121 där. Ja, men det är jättebra. Daniel, kan man göra något av det här? Ja, jättemycket. Ja. Vad tror ni motståndarna har hittat på? Ja, vi ska titta. Mattias, fram i pösen. Nu ska vi se Christian. Oj. Här har vi grejer, vet du. Här har vi grejer. Wow, vad är det här för en pöse? Det här är en pöse med kladd. Det är lite bläckfisk och lite skaldjursblandning. En västkustpåse. Exakt, vi har ju en göteborgare här. Person efter person, bra. Här har vi ju då pasta, räkor, tomater, lite gott också. Vit choklad, lite marshmallows. När Mattias ut och handlar, är det här som hamnar i påsen? Det måste man säga att det är. Pasta, allt är bra. Det är faktiskt precis min lilla påse det här. Ja, toppen. Fisk och skaldjur är min grej. Vad tror du? Lite färska räkor. Okej, men nu känner jag mig hemma. Ja, nu när det räcker så hör man trålan dunka där i bakgrunden. Dunk. Precis så. Blir det någonting bra det här? 3 rätter. Toppen. Mm. Härligt. Jaha, Linda och Daniel. Oh, vad hittar ni på här? Ja, Daniel, var det här vad du hade misstänkt? Eller? Nej, det var det inte. Det är svårt att misstänka någonting om man ska få den här svarta på. Ja, det är det. Så, det var lite svårt. Ja. Men vi har kommit fram till att vi har gjort små grupper här vad vi har tänkt. Förrätten... grön sparris kommer att smörsteka med en ostdressing. Mm. Vi har inte fått smaka och dofta på osten så vi vet inte vad det är än. Sen blir det en bulgursallad med tomat, rucola och hockeyfilén som vi ska ånga och flaka upp som det så fint heter. Kompott på jordgubbar för det är inte riktigt den bästa säsongen just nu så vi ska koka in dem lite lätt med en chokladmos. Med chokladmos. Precis vad jag tänkte säga. Och naturligtvis finns mjölkprodukter och alla kryddor och örter i båda köken. Ska vi se vad gula köket har hittat på? Ja, vi tänkte göra en skön sallad åt caprese-hållet med parmesan, rostade valnötter, skaldjur, frutti di mare och en chokladfondy. Mm. Det blir mycket italienskt. Och fondy är ju väldigt franskt. Ja, det är det. Ja, det är väl så enkelt. Ja, det är väl enkelt, hoppas jag. Jag litar på att Christian gör det han ska här och guidar mig till åt rätt håll. Det här är några rätt när vi har gjort när vi har varit på Gardasjön på husvagnscamping. Ja, precis. Det är en gammal klassik vi tar upp här. Ni känner er redo? Oh ja. Absolut. Och röda köket, ni är redo? Ja, då börjar det bli dags att börja nerräkningen. Vi har alltså 15 minuter från och med nu. Sätt igång. Nu förresten. Och bäste man vinner. Ja, du förresten. Mår det röda laget vinna? Lycka till. Okej. Skit på det, tänkte jag säga. Jag knyter upp det här. Knyt upp mig. Jag börjar med favoriterna. Tänk om jag tar fel kniv. Ja, du har fått en kniv. Spring omkring så mycket när jag knyter här. Bra. Så, fint. Ja, vad är din uppgift här nu, Linda? Främst är det väl att nå upp till den här bänken. Ja. Sen så ska jag dela de här jordgubbarna. Härligt, jag känner mig riktigt lång här med dig. Det är toppen. Jag måste ju börja här, jag kan inte stå här och snicksnacka. Jo, vi ska snicksnacka lite grann. Bort med det gröna. Jag har hört att du var vegetarian ett tag. Ja, det är faktiskt sant. I typ 3 år. I 3 år? Ja, ja. Det tyckte jag var det för att det var synd om djuren eller tyckte det var godast så? Eller? Inga som helst moraliska betänkligheter. Nej. Utan bara, jag uppväxt på massa kött. Mm.
älgkött, hare, rådjur. Det låter ju lyxigt kanske, men jämt. Så att jag bara tröttnar. Pappa jägare? Nej, men morfar är. Och morfar. Så bor man på landet och så bara, här, varsågod. Här får du istället för, ja du vet hur det funkar. Mm. Ja, så att jag tröttnar. Så att jag blev vegetarian. Ja. Men det fick jag sluta med sen. Men nu äter du allt. Jag äter allt. Fast jag har hört att lax är ingen favorit, va? Nej, för att när jag var vegetarian så bodde jag i Norge. Norge, lax. Ja, det är liksom som gädda och popcorn. Det är helt självklart. Ja, det är det ju. Ja, så att jag fick lax jämt som vegetarian. Det var enda jag åt. Så att jag vill knappt se lax. Så du har ätit tillräckligt med lax? Det värsta är att Gullspång, där jag kommer ifrån, odlar ju lax. Ja, just. Men jag håller på att lära mig. Lax är ju nyttigt och gott. Det är jättenyttigt. Och särskilt om man hjälpt med såna här killar så kan det ju bli vad som helst av en enkel lax. Jag vet. Hörde du... Lax går odla så bra. Lagar du mat själv, ja, hemma? Ja, jättemycket. På riktigt liksom, från början? På riktigt från början. Ja. Mm. Så du liksom värmer inte såna här färdiga lådor och sånt där? Nej, jag jobbade som barnflicka, förstår du, en gång i tiden. Och den mamman hade jättestora krav. Jag gjorde till och med fiskbullarna själv. Från filén liksom. Wow. Ja. Undrar vad Daniel pysslar med här borta. Ja, det undrar jag med. Ja, Daniel. Vad händer? Ja. Oj, du är en sockerkock. Här har jag hällt upp ett helt kilo socker. Det ska bli kompotten. Ja, det här ska bli kompotten. Så jag förbereder för Linda. Den kommer bli väldigt söt och god. Ja, och precis. Jag gillar ju sött, det vet du. Söt. Och jag är klar här. Där i. Är du klar där? Jag har bara en grön jordgubbe kvar. Den får... Kan inte jag bara få koka upp det här först? Jo. Ska man diska direkt? Daniel, du börjar ofta med efterrätterna. De tar ibland länge. Jag vet inte. Jag föredrar efterrätterna. Konstigt. Christian, vad gör du för någonting? Ja. Vad säger fransmannen? Jag gör det. Ja, han mumlar lite på franska där borta. Har du börjat med efterrätten du också? Nej, jag börjar sätta igång Mattias. Ja. Då är allting så gott som klart. Ja. När han kommer igång. Är du nöjd med din kökshandräckning? Titta vilken furie. Ja. Som snickare har man väl ett jädra handlag. Det går undan. Ja, det går snabbt. Ja, Mattias. Ja. Berätta. Snickare och kock. Ja, hur långt är det emellan? Det är nog en och en halv meter säkert. Ja. Det är precis så. Men rent yrkesmässigt så är det nog rätt långt faktiskt. Ja. Men är du lite hemmakock? Jag gillar att laga mat, men det är så här, jag är som alla andra. Jag tror att man lagar mat när man känner att det är läge för det, liksom. Att man får gäster eller så. När det kurrar i magen eller? Ja, nej, men då måste jag ta något snabbt för jag får ordentliga sockerfall så där. Så då står jag i skåpen och rotar för någonting som bara höjer sockernivån. Jag har inte tålamod då. Mina fördomar säger ju att om man är snickare så käkar man lunch klockan 10 på något sånt där hak. Nej, 9. Nio till och med. Ja, och då är det en ordentlig falukorv eller någonting. Ja, precis. Man tar fram snuskburken då. Ja, heter det. Så öppnar du locket. Där ligger falukorv och potatismos, pulvermos då. Annars är man inte hemma. Nej, just det. Om man är hempressat, det är lite fuskigt. Sådär. Ja, det går inte. Då blir det uteslutet. Ja. Passa fingrarna nu när du snackar och hackar på samma gång. Ja, det är ju det som är faran att ha dig bredvid så här. Ja, nu. Men precis. Jag ska försöka. Då är det inte bara löken som gör att du gråter. Nej, det är ju det. Det blir liksom tårar på alla sätt här. Ja. Ska finhackas där, hörde jag, sa Christian här. Ja, precis så fint ska det vara. Härligt. Det är till våran frutti di mare sen. Alltså när man hackar lök, det är ju rätt farligt, men det är ju rätt farligt att snickra också. Det är ju, jag menar, titta här, jag försökte hamra här om dagen. Hur gick det här till? Ja, det var en hammare, du vet, sånt där som du kanske kan, som jag är värdelös på. Ja, det där ser inte bra. Ja. Får gå på kurs. Ja, just det. För dig kanske. Ja, jag kan starta upp. Lär dig hamra, grundkurs. Grund 1A. Ja. Ska vi se hur det går för Krille här borta då, Christian? Ja. Ja, du har satt igång lite kastruller. Lite pastakok. Vad är det som kommer hända med de här frutti del mare? De här ska vi steka så sent som möjligt. Det får inte bli sekt. Nu steker vi dem precis innan servering. På med massa färsk basilika. Vad är egentligen knepet? Ska det vara varmt och kort? Varmt och kort. Varmt och kort. Kort och gott som jag ungefär. Så är det. Ja, nu är det dags att ta en liten paus för reklam. Men gå ingenstans. Vi är alldeles strax tillbaka. Vi tittar på kockduellen och här i det röda köket tävlar Linda Bengtzing med Daniel Coe. I det gula köket så tävlar Mattias Särnholm tillsammans med Christian Hellberg. Linda, hur går det? Jo, jag får ta en visp med träningsverk. Oj, alltså, vad gör du för någonting nu? Visp med träningsverk. Oj, den är lite sladdig. Ja, men det är som hela poängen. Det kommer gå jättebra det där. Mm. Linda, vad är ditt värsta matminne? Oj! Jag har faktiskt ganska många, men jag skulle vilja skriva överskriften Kuba är ett fruktansvärt matminne. De äter bara bönor och ris konstant. Jag tror det var god mat på Kuba. Ja, kanske om du är stenrik. Jaha.
Vilket inte så många är vad jag förstår. Nej. Ursäkta mig, Peder. Lite måste riva lite här. Ja, du ska riva de här sen på den grova. Här i. Nej. I. Här i. Ge till pappa. Så. Ja. Ska pappa så göra det där? Så. Mm. Jag kan jag riva lite här. Medan du rör så river jag. Ja. Ha, Kuba, så det var alltså inget gött där? Inte mycket. Alltså, de har ju fantastisk fisk och skaldjur. Men det verkar som att de inte... De kan inte ta hand om det på något vis. Nej. De får men hörru du... Jag hörde någonstans att du blev bjuden på fin middag när du jobbade på Wallmans. Fin middag? Ja. Bland det värsta du har ätit, vad jag förstår. Ja, alltså typ stekt ost. Nej, men du var vegetarian då och ja, fick en jättestor entrecote eller vad det var. Ja, men gud, oj, nu blev det choklad här borta. Ja, men det är gott. Hemma hos hans Wallman var det. Ja, exakt. Han fyllde år och jag hade aldrig varit där förut. Och då... Jag dricker inte öl och jag åt inte kött. Och jag fick en blodig entrecote och ett stort glas lättöl. Ja. Och vad gör man då? Alltså jag var ju tvungen det är bara, att ja, visst. Ja, men man ska ju jag vara inte säga snäll och välartad. Ja, så det gjorde jag. Och Hasse då, vad sa han då? Han märkte ingenting. Han var bara full och... Nej, jag skojar. Han var bara glad. Han hade man kan inte vara annat än glad i ditt sällskap. Du, nu har jag vispat det här till smör. Chokladsmör har det blivit. Perfekt. Daniel, hur mycket choklad vill du ha? Hur mycket det är massor av choklad. Det räcker. Aldrig det räcker. Får nog med choklad. Mm. Oj, vilken god. På den nu, så att det blir smör. Kolla här. Hopp, pojkar. Ja. Hur går det för er? Pojken. Ni verkar ju ligga ordentligt efter det. Ja, vi har varit klara länge. Ja, hur lång tid har vi kvar? Halvtimme åtminstone. Snart fem minuter. Kolla här. Ja, lite mer än fem minuter. Marshmallows. Kolla här. Så här gör man flörtar med publiken. Här, marshmallows. Oj, titta. Nu, jaha. Här är till. Du kan sluta flörta nu. Ska vi bränna dem här? Så här. Det där har du gjort för. Ja, men nu ska Mattias göra det här. Det är något helt annat. Aj. Så ska han se ut. Och ska ha till vår chokladfondy som håller på att puttra här borta. Här har vi en vit chokladfondy med kanel, kardemumma. Här ska vi göra våran frutti di mare som jag sa. Skaldjuren åker i nu. Sluta dregla nu. Och här är pastan. Och så har vi vår sallad caprese på gång här med lite rostade valnötter. Oj då, det ser jättegott. Ja, det ser väldigt gott. Härligt. Och färska räkor. Och räkorna, när går de med? De går på. Jaså, jaha, de ska vara, just det. Här har du ju lämnat lite till gudarna. Ja. Du skulle bränna på där. Hur gör man med den här? Ja, men du är ju hantverkare, det här är väl inga problem. Precis. Hala, så. En tvåhandsfattning. Det här är livsfarligt. Ja. Det där blir jättefint det där. De ska vara så gyllene. Kolla vad härligt. Det där är ju precis som en sån där, du vet, när man blåser bort färg, bränner bort färg. Ja, exakt. Det är mer Johnnys grej kanske och köra den. Men det håller med. Vad är det bästa du vet i matväg? Det bästa? Du, är det den där falukorven vi pratade om? Ja, det är falukorven i snuskburken. Mm. Nej, men jag tror att det är så här att en riktigt, riktigt vällagad fisk tycker jag, det uppskattar jag. Mm. Det är så sällan man gör det här, man lägger ner den omsorgen. Så, att det är, så. När man går på restaurang så brukar jag försöka välja en riktigt bra fisk. Ja. Har du någon riktigt sån där horrorrestaurangminne som det var? Jag hörde någon gång när du hade varit på någon pizzarestaurang och du fick något läskigt. Så här, var på pizzarestaurang så satt vi där. Först och främst var det väldigt lång tid på servicen. Så tänkte vi så här, vi tar lite så här guacamole eller någonting innan och lite så nachos och någonting. Ja. Så sitter vi där i godan ro och smaskar. Kommer ner till botten av skålen så hör man att det är något stort klumpigt där nere. Tar vi upp det så är det ett stort kugghjul som ligger i guacamole. Vad fiffigt. Ett bamsekugghjul ligger där. Så då direkt så här, får in servitören där. Vi fick ett kugghjul i så här. Han bara, oj, det var inte bra. Så han tog med sig på servetten. Förlåt, hörrni, det är tre minuter kvar ni där borta. Oj. Jag gör det samtidigt. Ja, så tog han med sig på servetten ut du och köket. Du måste blåsa samtidigt. Mm. Så kom han tillbaka efter kanske... Du vet, hade han diskat det då? Nej, ja, skönt av det han gjort. Ja. Och så kom han tillbaka efter några minuter och sa så här, det var inte vårat. Så la ner det på bordet igen. Så var ingen mer tal om det liksom. Det var Jonis. Det var väldigt, väldigt special. Ja, det var väldigt annorlunda. Men det är ju klart, du ströver en del sånt där omkring det kan jag tänka mig. Ja, från huvudet då. Ja. Hur går det här då? Tappar du några kugghjul? Inga kugghjul. Vi kör bara. Det går väldigt, väldigt snabbt och bra här. Mm. Det ser gott ut. Linda, vad gör du för någonting? Jag hyvlar. Är det där hyvling eller total förstörelse? Det är osten det är fel på. Alltså, det är osten, ja. Mm. Ja, men den är väldigt... väldigt vällagrad. Väldigt god till vin, ja. Jag ska inte dricka upp ditt vin här. Nej. Även om det är lite frestande. Ja. Det blir lite destroy, men det här är
Det var en väldigt bra väldigt ost. Ost. Daniel, vad är det för ost det här? Har du kunnat identifiera den? Nej, jag har inte smakat på den än. Men det är en svensk ost. Hörrni, nu är det inte ens 2 minuter kvar. Hur går det? Där, bara häller av ner i vasken här. Kom tillbaka till pastan. Är det klart? En svensk ost. Hörrni, nu känns det som vi börjar behöva hetsa på lite grann här. Ja. Hetsar du bara? Ja, det är bra. Linda, kan jag få mossen, tack? Ja. Behöver lite handräckning. Det blir 3 rätter i alla fall. Så mycket säkert. Hur går det för er då? Ni har ju redan fått upp förrätten här. Fått upp förrätten, den ska vi väl hålla nere kanske. Ja, precis. Ja. Titta vad det är. Allt i, eller? Salt i. Allt. Allt ska jag. Allt och salt också. Ja, ja visst. Så. Det här ser ju jävligt gott ut. Och nu då? Jävligt gott. Då tar vi pincetten och vänder runt. Pincetten såklart. Ja, där. Hörrni, 1 minut. Det är dags perfekt. Att verkligen fixa till uppläggningarna här. Nu får du lägga upp här. Ja, men vi är nervösa när det kommer till här. Om du tar den här choklad... Ja, Daniela kom där, ser jag. Och häller i de här 2. Ja. Så lägger jag upp pastan här. Den står där. Mm. Känner ni i publiken att det doftar verkligen? Jag undrar om det kommer från gult eller rött håll. Mm. Det doftar väldigt mycket gult i alla fall. Och så kan ni inte glömma rekorna här, för nu är det nästan tiden ute. Vi har tappat bort fisken. Nej. En halv minut bara. Är firren borta? Citronmelis, jag har fisken, lugn. Shit, jag har glömt. Skit också. Hörrni, 20 sekunder har vi. Lite... Ja, det är inga problem. Publiken, är ni beredda? Ja, det här blir fantastiskt. Såna där. De lägger du på man nu. Lägga dem i kors? Det gör man alltid. Ja, du kan 10, lägg på bara. 9, 8, 7, 6, 5... 4, 3, 2, 1. Och där är vi färdiga. Backa bort från tallrikarna. Ingen fusk. Härligt. Bra. Och då är det dags att se vad det röda köket har fått ihop. Ja. Berätta. Här kommer den fina hockeyfilén. Den försvann, som du kanske hörde. Mm-hmm. Då, det var lite så här att jag är en liten mörk. Som har simmat bort, men nu har han kommit hem. Hon kan ju sjunga, flickan. Ja, det också. Eller hur? Och laga mat. Daniel, vad är det här i salladen här? En bulgursallad med tomaterna som vi fick. Med små kockeltomaterna, charlottenlök och ruccolan. Och förrätten ser ut att vara sparris. Smörstekt sparris med ost. Mm. Och så har Linda gjort en fantastisk dressing på. Oj, vad är det den då? Som en liten cesardressing. Mm. Jaha. Kan man tänka. Fiffigt. Och efterrätten? Kompott på jordgubbar med vanilj och lime. Och chokladmos och så titta. Se, det är det här momentet som är där, grejen framför gästen. Stardust. Tänk om det snöar choklad ibland. Ja. Vad härligt. Citronmelis på. Det ser supersmaskens ut. Ja, jag tror vi lägger upp den här också. Oj, nu gick den sönder. Ja, det kommer gå åt. Varsågod, smaka. Smaka nu med samma. Smaklig smak. Med nöje. Jag vill också smaka. Ja, först förrätt va? Jag går direkt på firren här, så jag hur den har blivit. Gud, hej vad det går. Mm. Åh! Oh. Gott, gott, gott. Mm. Samma. Mm. Nu tar jag fisken. Och så jordgubben. Jag hoppas att det är bättre än mörkt. Oj, vad gott. Mm. Ska vi se vad gulingarna har gjort? Nej. Gulingarna. Vad hittar ni på? Vi gjorde en härlig sallad med persiljerostade valnötter. Mm. På späd spenat. Vår frutti di mare. Som vi tomatiserade. Härligt, mycket basilika. Ja, varsågod. Mm. Ja, varsågod, tack. Varsågod. Tror du aldrig skulle få äta. Mm. Peder, nu får du också äta faktiskt. Ja. Och sen Kronanverket är ju en härlig vit choklad fondy som man doppar sina marshmallows i och njuter av. Det var inte dåligt. Mm. Mm. En sån här då? Ja visst. Ja, så man bara doppar så här. Ja visst. Kör på. Och så lägger jag som bomull runt hjärtat ungefär. Och sen stannar hjärtat. Måste ha en sån här också. Här är galet. Jag har längtat efter. Vilken stänkare. Jag är helt full av marshmallows. Är det gula laget som vinner? Eller är det röda laget det bästa? Det är dags att rösta. Fattar jag slevar och rösta nu. Ja, men. Oj, vad svårt. Jo, det är helt så. Det är det röda laget som har vunnit. Ja! Ja, det här var ju väldigt, väldigt kritiskt. Jag kom igen här nu. Ja. Stå inte där och sura. Bra jobbat. Smaka gärna på. Det är dags för lite trevliga priser. Ett par vackra champagneglas till dig, Linda. Titta vad fint. Oj, med såna här ringar på. Och även
De som nästan vann ska få fint pris. Ja. Äntligen. Titta, det här är en lökhackare. Och så får de med en påse lök och så får gå hem och öva. Hörrni, stort tack för att ni tittade. Det var jättegott det här. Om ni vill veta hur man lagar till det så gå in på recept.nu. Tack för att ni tittade och god kväll.